Hej allihopa och hjärtligt välkomna hit till Öresundshuset och seminariet som heter Hjälp oss lösa världsproblemen. Hur kan vi omvandla forskningens insikter i praktiken? Jag heter Filip Sandberg, jag är kommunstyrelsens ordförande i Lunds kommun. Och det här året så vänder vi lite på perspektivet. Istället för att det är Fråga Lund så är det Lund som frågar. Dels har vi frågat ett antal lundabor. Och sen så ett antal experter som också kommer komma upp här på scen. Så med det så vill jag hälsa vår moderator välkommen upp, Katarina Rolfsdotter Jansson. Tack så mycket, Filip. En ganska kaxig frågeställning, eller hur? Hur kan vi lösa världsproblemen? Allra först innan vi ger oss i kast med den här stora frågan så vill jag bara påminna om att vi kommer att filma. Vi filmar. Hej alla som är med på länken eller tittar på oss via sociala medier. Vill ni inte vara med på film, gå åt sidorna. Vill ni inte vara med på foto, gå åt sidorna. GDPR, regler. Katarina Rolfsdotter Jansson heter jag. Jag jobbar som moderator, föreläsare och författare inom området hållbar utveckling. Och vad kan bli mer hållbart än att vilja rädda världen genom forskning? Och det är ju så att i Lund så har vi ju två fantastiska anläggningar, Max 4 och ESS. Och det vi ska prata om här idag är hur vi kan ta tillvara de här anläggningarnas kapacitet och kraft och potential i att lösa världsproblemen. Hur vi kan överföra insikter och kunskaper från forskarvärlden till de stora samhällsfrågor som vi har att brottas med. Och vi ska prata om hur vi kan undvika och tappa det internationella försprånget, för detta är ju i allra högsta grad en internationell satsning. Och vi kommer att prata lite grann om vad som behöver göras nu och vad som kan göras nu. Allra först så ska jag bjuda upp två tv-profiler, Folke Rydén och Johan Wester, som har tagit fram en bok, The Lab and Beyond. 100 idéer kring forskning, stadsutveckling, media och kultur. Och det är en sorts förstudie som också är en alldeles färsk bok. Och den ska de nu få berätta om. Välkomna fram, Johan Wester och Folke Rydén. Den här lite enkla frågan, hur vi löser världsproblemen, den tänkte vi svara på under 10 minuter. Så lyssna noga. Hur många här har inte hört talas om ESS och Max 4? Ja, vi tänkte väl det. Det är bara ett problem med att alla har hört talas om det här inne. Ni är en försvinnande minoritet. Tyvärr är det så. Men det ska vi också försöka ändra på. Hur gör vi ESX och Max 4 och Science Village och det här området till världens bästa miljö för forskning och för innovation och för samverkan? Hur gör vi det? Och hur kommunicerar vi att vi har faktiskt två av världens absolut främsta materialforskningsanläggningar i Sverige? Och alla de Nobelpris som kommer att bli resultatet av den verksamhet som kommer ske där. Hur berättar vi det? Och det har vi svaret på. Och svaret har vi i den här boken som idag, just nu, lanseras i och med att vi står här i Almedalen. Och det här är 100 konkreta projektidéer om hur det här ska gå till. Som Johan och jag, utifrån våra olika perspektiv, med stöd av Science Village och Sparbanken Skåne, har tagit fram. Och vi skulle ju kunna ägna en halv dag åt en PowerPoint där vi går igenom det ena förslaget efter det andra. Men det ska vi inte göra. Eller hur? Inte tanken i alla fall. Utan kanske något kort om de olika områdena vi berör. Ja, och det här är ju då ett arbete som folk har burit den här idén länge. Och vi har letat efter lekkamrater
och hittade så småningom just Science Village med Ulrika och gänget. Så det här är viktigt. Men vi insåg också att vi kanske inte, det här är så svårt att greppa. Vi måste leka med detta, vi måste göra vårt jobb. Så vi bestämde, vi kör ändå och hoppas att ringarna på vattnet kommer längs vägen. Det har varit ett häftigt arbete. Vi känner varandra sedan 10 år tillbaka. Vi har brytt oss och läst på kring det här ämnet under lång, lång tid. Så nu när vi bestämde oss för att göra det här så har vi då under året gjort väldigt många workshops med folk från olika delar av samhället. Vi har folk som forskar, vi har historiker, vi har forskningsfinansiärer och besöksnäring. Alla möjliga nivåer på lokalt, på internationell, på nationell nivå. Så att det har landat i det här arbetet i 100 projekt. Vi berättar, eftersom det tar lite tid att gå igenom. Vi hade stora äran, Allan Larsson som ju kan programmet, han har skrivit ett förord. Och vi har sedan 100 idéer som presenteras i olika indelningar. Man kan säga att vi har ett stort antal projekt som ju handlar om den samlande kraften. Att man förstår att detta är ju inte, vi har försökt hela tiden, det här är inget lokalt. Även om det är Lund, med all respekt, det här är ju inget kommunalt projekt. Detta är inget skånskt, knappt ett svenskt projekt. Det här är ju väldigt, detta är globalt. Så vi har försökt respektera det samtidigt som det bor ju någonstans. Det bor ju i Skåne, det bor ju i Lund. Så att här gäller det att få det och få ett plumps. Som får detta och ger just ringar på vattnet i Sverige i, så att det blir forskning som blir världsledande. Så den här inledningen, vi har ett antal projekt som utifrån det samlande paraplyet. Hur vi så att säga organiserar oss för att möta om det så är tillfälliga besökare, ungdomar som vill fascineras av forskning. Eller hur vi håller ihop samverkansaktörer. Men det är också rena arenor, platser som måste finnas i just Science Village eftersom det håller på att utvecklas detta område. När man pratar med forskare och de bedyrar utifrån hur blir det Nobelpris i MIT och i Berkeley, Oxford. Det är ju inte nödvändigtvis forskningsanläggningar som är den centrala, det är ju kantinan, det är ju fiket. Eller pubben. Pubben. Så att förstå att det är avgörande saker som man kanske till början inte ser som det nödvändiga. Men det bevisar det ena samtalet med forskare efter det andra. Det var där det hände att den här kaffeautomaten är långsam. Det är hela tricket. Eller vad det nu är. Men det finns vi har lärt oss väldigt mycket. Du får säga folk om det är något du Nej, men vi talar om den fysiska miljön förstås väldigt mycket. Vi talar om olika riktade aktiviteter. Vi kommer ordna världens största och bästa konferens inom en rad olika ämnen. Tycker vi är lämpligt att förlägga till den här centralorten. Och man kan säga också att det från den fysiska miljön, för då är det ju det som inte är inne i byggnaden, det som är mellan. Vi vet hur svårt det är att nå ut med marknadsföring och att det måste vara Instagramvänligt. Det måste vara Snapchat. Tänk, kan man ta hissnas av optiska illusioner eller utav vetenskap ute i miljön? Hologram, augmented reality, Pokémon Go möter vetenskapsmagasin. Alltså på olika sätt, leken, det busiga, det som lockar, det som skapar intresse. Samtidigt som det hela tiden respekterar höjden i forskningen. Så en mängd evenemang, föreställningar, uppträdande kommer att kopplas till det som händer runt ESS och Max 4. Men ni som sitter här, ni känner ju oss förstås också. Johan från TV, jag gör dokumentärfilmer, gammal nyhetskorrespondent. Berättelserna kommer att stå i centrum för väldigt mycket av de här projekten. Vi kommer göra dokumentärfilmer, vi kommer göra porträtt på de främsta forskarna. Vi kommer skildra ungdomar som tar sig in i de här anläggningarna och försöker förverkliga sina forskardrömmar. Detta blir spännande berättelser för TV, webben, olika plattformar. Och en idé som jag själv är väldigt förtjust i är också att få tag i dels det fysiska. Hur vi så att säga beter oss i vardagen, besöksnäring, vetenskapsturism. En idé är ju till exempel, tänk när vi pluggade en gång i tiden så läste var det 20 poäng per termin. När en poäng motsvarade en veckas studier. Nu är det tydligen 30 poäng. Så snart kan jag ta examen. Men i alla fall så är det ju, eller tvärtom, det går åt andra hållet. Men det kanske motsvarar 3,5 dagars studier då. Tänk om man kunde ta en akademisk poäng. Man anmäler, ja, julklapp till familjen. Jag anmäler att ta en akademisk poäng. Man åker ner en fredag
Man har fått en kompendium för man får läsa på utifrån om det är astronomi eller lingvistik eller vad det nu må vara. Man har lite föreläsningar, går på en vetenskaplig utställning på kvällen. Föreläsning med en 67 går på middag, diskussionsuppgift. Nästa dag går man till Science Village eller till olika ställen. Istället för att åka till Legoland eller Liseberg, inget ont i det, men här kan man ha en hel helg och gå på föreläsningar, utvecklas. Sen tentar man på söndagen och åker hem med en riktig poäng. Torbjörn, går det att lösa? Absolut, ja. Det är redan klart. Ja. Men det är ett sätt att hur gör man nyfiken? Tredje uppgiften att nå ut på nya sätt, att mötas och fascineras utav vetenskap. Ja, så högt och lågt, stora, omfattande, viktiga internationella projekt och kanske mer enkla, rakt på sakprojekt. Det som väckte mest uppmärksamhet när det läckte ut i någon tidning var Tinder för forskare. Stor succé uppenbarligen, våran idé. Jag tror det var din idé. Hur som helst, målsättningen avslutningsvis då är det ju att nu har vi de här 100 idéerna här. Vi släpper dem inte viralt på nätet, utan... vi söker upp de som är specialintresserade och som vill vara med på den här fantastiska resan. Vi talar om förstås om forskningsfinansiärer, vi talar om universiteten, vi talar om näringslivet, om samhället i övrigt. Vi bjuder in, kom med på den här resan, för när den är över då kommer inte bara ni som sitter här inne utan hela Sverige och halva världen känna till ESS och Max 4. Ja, och är det så att vi har de absolut, du sa att det var några av de bästa, det här kommer ju vara i särklass de bästa anläggningarna när det kommer till materialforskning. Och i en materialistisk värld där vi förbrukar för mycket av jordens resurser och energi och annat, är det någonstans vi kan ge oss på de stora utmaningarna, så är det ju här. Det kanske är forskare från hela världen, men när de kommer till Sverige, när de kommer till oss, så vårt land av öppenhet och tillit och nyfikenhet och samverkan. Man kanske får med sig någonting. Så här är ju verkligen att tillsammans ge sig på världsutmaningarna och hitta ett sätt där det smittande sprider livslust, framtidstro för unga. Och vi är övertygade om att detta kan vara början på någonting riktigt stort. Och vi hoppas att många vill vara med på resan, för vi har blivit extremt begeistrade och engagerade i det. Ja, så kom och tala med oss, tala med Science Village, så gör vi det här tillsammans. Ja. Tack så mycket. Och vi visar gärna, men det är ingen idé att bläddra 100 idéer så här från scen. Så att vi är kvar efteråt. Tack så mycket för att vi fick tala. Mm. Tack så mycket. Man kan alltså lägga vantarna på en bok om man är, pratar med Johan och Folke, om jag förstått rätt. Ni har inte så många ex med här, men man kan få kontakt så att man kan få möjlighet att ta del av boken. Nu ska ni få lyssna på en intervju som jag alldeles strax ska göra med Allan Larsson, som har varit styrelseordförande i Lunds universitet. Lunds universitet är i många år, från 2004 till 2012, och länge väldigt engagerad i Max 4 och ESS. En varm applåd till Allan Larsson. Tack. Välkommen Allan. Kan du kort berätta om, det är inte så lätt för du har varit engagerad så länge, men ditt engagemang för ESS och Max 4? Det började när jag blev ordförande 2004, och som ordförande i ett universitet får man inte lägga sig i den kärnverksamheten, forskning och undervisning. Det är viktigt att hålla fingrarna borta. Vad kan man då ägna sig åt? Jo, någonting som ligger bortom dagens arbete. Så jag frågade, vad är det för stora projekt som Lund vill genomföra och som jag kan hjälpa till med mina erfarenheter? Och då fick jag höra talas om någonting som heter MaxLab och någonting som var ESS. Och så fick jag träffa de som ledde de här projekten. Jag måste säga att jag förstod inte så mycket av fysiken och det vetenskapliga i det. Men jag förstod att de behövde hjälp. De behövde hjälp att lyfta det här projektet från ett forskarprojekt till en svensk politisk nivå och en europeisk nivå. För att få ihop de där slantarna som behövs för att bygga. Det var så det började. Du har skrivit en bok som ligger här. Den får vi hålla upp. I vetenskapens värld. Som du tyvärr inte har haft möjlighet att få med det här idag. Men det finns på nätet. Det finns på nätet, man kan kontakta det också. Och den har du skrivit, jag läser innan till. Den stora berättelsen ligger i framtiden. Den kommer att skrivas av de tusentals forskare som kommer att använda sig av de nya forskningsanläggningarna i Lund. Det här skriver, du skriver att en Stanford-forskare säger att Lund, tack vare Max 4 och ESS, kommer att kunna bli en scientific capital, eller science capital, som Johan och Folke kallade i sin bok. Vad har du för kommentarer till ja, det var ett möte på Stanford
förlåt, med de som... Förlåt. Ingen fara. Det är torrt i lokalen. Jo, med forskare som arbetar med motsvarande anläggningar i Stanford. Stanford Linear Accelerator. Och den har genererat Nobelpristagare. De förstår någonting av sådana här instrument, vad de betyder. Och man kan säga att med vad ESS och MAX innebär, det är att man får en anläggning, ett instrument som är 20 gånger effektivare än något som finns i världen. Det är ungefär som man byter eller sätter på sig glasögon och så ser man någonting som inte man såg tidigare. De anläggningar som finns idag ser väldigt långt in, men det är fortfarande väldigt mycket mer som man kan upptäcka och se. Och det är det som den här nya anläggningen gör. Och då förstår de som sysslat med det och sett vad infrastruktur betyder, att hit kommer alla forskare som vill göra stora genombrott. De kommer till Lund, för där kan de få den allra bästa hjälpen. Så det är länken mellan det här enskilda forskningsprojektet och den stora anläggningen och det som man sen vill ha ut i världen, att det ska påverka världen. Det är spännande det här. Det ska läsa upp några forskningsområden som ryms i de här anläggningarna, för det kanske inte alla riktigt har koll på. Några exempel. Diabetes och cancerforskning, kognitionsvetenskap, material- och ytteknik, designvetenskap, nanovetenskap, laser, fysik och spektroskopi, AI och informationsteknik, hållbara system och stadsutveckling, biologisk mångfald, några exempel. Om man bollar tillbaka till frågan lösa världsproblemen, vad ser du främst för förhoppningar i de här olika forskningsfälten? Vad jag har nämnt här är ju sånt som behövs för att lösa problemen. Omställningen från ett gammalt oljebaserat samhälle till ett förnybart samhälle. Det är ett stort teknikskifte och det är ett stort investeringsprojekt. Jag hörde någon häromdagen från näringslivssidan som beskrev Agenda 2030. Vad det är för någonting. Det är den största upphandling som gjorts i världshistorien. Man har upphandlat ett helt nytt samhälle. Ett helt nytt hållbart samhälle. Det är vad 2030-agendan är. Och för det behövs då väldigt mycket ny teknik. Teknik löser inte allt, men det löser väldigt mycket. Och det är livsvetenskaperna. Och ESS då ska jag bara nämna, jag är inte expert på detta, men det har fått lära mig av forskarna. ESS är till skillnad från amerikanska och japanska anläggningarna en kortpulsanläggning. Vad betyder det? Jo, det betyder att man kan studera levande material i rörelse. Alltså, pulserna är snabba, snabba, snabba. Men de är inte så snabba som kortpulsanläggningarna. Och det betyder att en cell kan förändra sig under tiden. Och då kan man studera den här och förstå mer. Och det är det nya med den här tekniken. Och där är Lund alldeles unik på detta. Så därför har den stor betydelse för livsvetenskap, till exempel. Sen har vi allt det som, när jag har talat om ESS i olika sammanhang tidigare, så har folk frågat så här: jaha, är det en ny CERN ni ska bygga? Ja, säger jag då. CERN är ju historien, Big Bang och sånt här. Det här är framtiden. Här är det nya som ska ske. Och ett område som är bra att illustrera det med är ju ICT, informationsteknologi. Det tänker vi som en egen vetenskap. Men i grunden är detta materialvetenskap. Vi skulle inte haft mobiltelefon och datorer om inte materialforskarna har tagit fram det här nya som gör att man kan lagra, man kan processa och så vidare. Så det är stora fantastiska saker detta. Du drar lite paralleller eller jämförelser med CERN till exempel och andra internationella anläggningar. Hur undgår vi att tappa den internationella höjden som vi faktiskt har planerat in och redan har i de här anläggningarna? Ja, det första är väl att man ser till att man kommer upp på den där höjden innan man tappar den. Mm. Så börja med det, att ni ska upp dit och man ska tänka högt och man ska tänka långt. Och jag tycker då en väldigt bra förebild är det som Lars Börjesson och hans kollegor från Norge och Danmark gjorde för nu 19 år sedan när de samlades för att säga att kan vi tre små skandinaviska länder utmanar de tre stora europeiska länderna, Tyskland, Frankrike, Storbritannien, som alltid tidigare har delat upp de stora forskningsanläggningarna och sen låtit de små länderna vara med och betala. Mm. Kan vi vända på spelet och göra detta?
Det var 20 år sedan. Det tar 20 år ungefär. Det tog 10 år ifrån idén till att det blev en europeisk överenskommelse om det. Så det ni ska göra nu idag, det är ju att tänka på vad är det ni ska ha på plats och besluta om 2029 och kanske i full gång 2039. Så det är mycket som nu, det här är en attraktionskraft, en dragkraft. Och det är många ute i Europa som kommer att ha behovet av detta. Och då gäller det för Lunds universitet och Lunds kommun och regionen och Sverige att vara på hugget här. Tänk långt och tänk högt och lär utav det sätt som Lars Börjesson drev detta. Tusen tack alla Larsson för dina klokskaper. Och så, vill jag bara säga då att boken, den finns på nätet. Ni kan antingen gå till Gotlandsboken, för det är här ett lokalt förlag som jag ger ut den på. Eller så hittar ni den på något annat ställe på nätet. I vetenskapens värld, the inside story om hela ESS-förhandlingen, hur Max kom till och Medicon Village som inte ska glömmas bort i det här sammanhanget. Tack så mycket. Tusen tack. Som Filip inledde med så har vi vänt på perspektiven under Lunds seminarium här. Vi säger Lund frågar istället för fråga Lund. Så nu ska vi titta på en film där vi har frågat Lundaborna. För de som inte är här vill vi också ha med oss lite perspektiv från i rummet. Så varsågod våra kära tekniker, kör på en film. Alltså just nu skulle jag se det som plasten som finns i haven, för det är det är ett väldigt stort problem och det kommer påverka miljön ganska lång tid framöver. Och om man kunde komma på något sätt att få bort den som, på något biologiskt sätt skulle det vara bäst egentligen. Typ utveckla någon bakterie som äter upp plasten och sen producerar koldioxid eller någonting av det istället. Så vi får bort det från haven, så det hade varit en bra uppfinning. Jag tror att det gäller vår natur. Vi får tänka på dig. Så förhoppningen är att forskningen som bedrivs här i Lund kanske på något sätt kan hitta lösningar på de problemen? Absolut. Det hoppas jag verkligen på. Och tror också att det kan. Jag skulle vilja att de fokuserar på hur man kan omvandla till exempel mat som slängs som faktiskt funkar och som man kan äta. Hur man kan omvandla det till någonting som kanske behövande länder kan ta del av istället för att bara slänga bort det. Hur man kan liksom få det systemet att vända om och faktiskt bli något användbart. Om du fick tänka helt fritt, vilket världsproblem skulle du vilja att de här forskningsanläggningarna skulle kunna hjälpa till att lösa? Ja, som alla andra tycker jag att klimatet egentligen är det viktigaste. Jag vill att forskningsanläggningen ska satsa på att forska om cancer, diabetes och hjärtats problem. Cancer, sjukdomen, är för mig viktigast. Eftersom min fru gick bort i cancer. Ja, lite olika perspektiv på att lösa världsproblemen. Tack Kajsa Sigvarsson från Lunds kommun som har gjort de här filmerna till Lund. Seminarier. Vi ska nu bjuda upp en panel för att diskutera lite grann vidare och djupare i detta. Filip Sandberg, vill du komma tillbaka upp igen? Anna Jänke, vad har vi dig Anna? Anna är ju ordförande i regionala utvecklingsnämnden. Välkommen upp. Pia Kinhult, Strategic Project Advisor, ESS. Och sen har vi Torbjörn von Schantz, rektor Lunds universitet. Välkomna upp, en applåd. Jag håller mig här i mitten. Var vill du ha oss? Så det går fint här, det går alldeles utmärkt. Var finns det vatten om någon behöver, som vanligt, fylla på? Jag tänker börja med dig Pia. Hur ser du nu på de här möjligheterna som Max 4 och ESS har att brottas, att ta tag i de här stora utmaningarna? Vi kanske ska börja med att reda ut en sak, för det finns nog ett visst missförstånd här tror jag. Ja. Det är att forskningsanläggningarna i sig kommer aldrig att kunna ta initiativ eller lösa, utan det är ju vad alla ni andra gör för att använda dem och gör i dem. Det är en distinktion som vi, och det är en ganska viktig distinktion, för att vi har varken det uppdraget, vi är användaranläggningar. Däremot ska vi se till då att serva och att de forskare som verkligen har något intressant att säga och göra experiment på våra instrument och strålrör verkligen får komma till och att de får den bästa behandlingen och den bästa och snabbaste behandlingen som är möjligt så att de får ut sina resultat. Men vi äger inte den frågan faktiskt. Däremot kan jag ju som person ha förhoppningar om att vår omvärld nu ser till att utnyttja detta och lägger det på rätt nivå.
Så det måste handla väldigt mycket om att bjuda upp till dans, rent ut sagt. Ja, för alla runt omkring, för vi är liksom bara ett verktyg och en möjlighet. Filip från tjänst, Torbjörn från tjänst, nu blir det Filip. Filip har vi där. Du fick ett nytt namn, Torbjörn, vad spännande. Känd konstnär som heter Filip från tjänst. Ja, vad härligt. Lunds universitet, hur ska ni då kunna på bästa sätt ta tillvara möjligheterna som bor, kommer kunna bo bokstavligt talat i de här anläggningarna? Alltså jag vill betona, det har alla varit inne på, att bara en av de här anläggningarna har världsunika prestanda. Det finns ingen motsvarighet i världen. Att de sen finns på samma ställe är ju fantastiska möjligheter. Och oavsett vilket så kommer de här anläggningarna betyda väldigt mycket för forskningen. Grundforskning och även tillämpad forskning. Den stora utmaningen, menar jag, är att få näringslivet att förstå vilken fantastisk potential de här två teknikerna medför för produktutveckling, svenska produkter. Och det här är inte vilka produkter som helst. Det här är alltså saker som bättre solfångare, bättre katalysatorer, bättre batterier och bättre förpackningsteknologi där vi kan återvinna förpackningarna och ändå ha kvar de här säkra livsmedelssäkerhet. Det viktigaste är att bygga mötesplatser. Och det kan vi göra ute på den biten mark som Lunds kommun, Region Skåne och Lunds universitet äger tillsammans. Det är inte en stor bit mark, men sköter vi det på ett rätt sätt så kommer vi ha ett nytt Silicon Valley i Skåne. Och hur ser du på den första studien, boken som Johan och folk har tagit fram? Den är alldeles möjligheten. Lysande. Det finns säkert fler än de 100 idéerna, men ni har jobbat väldigt effektivt och snabbt. Tack för det. Anna Enke, vi har ju haft lite förseningar, så det är ofta i stora projekt. Men hur ser du på hur vi inte ska tappa den internationella höjden, farten, möjligheten att vara liksom allra längst framme? Jag tänker lite som det här temat på det här seminariet. Vilka världsproblem ska vi lösa i Lund? Den pitchen måste vi sälja även internationellt så man får forskare och företag att faktiskt komma till Lund. Och då måste det vara relevant och spännande, precis som Torbjörn sa. Det måste finnas miljöer där som man kan träffas, mötas, utvecklas och inte bara kopplat till forskningen. Och där har ju vi tillsammans med Lunds kommun och Lunds universitet ett jättestort ansvar att se vad vi kan göra för spännande aktiviteter. Men också förlängningen, var ska man bo, gå skola och så vidare. Det finns ju ett helt paket som man måste titta på. Men det jag också vill lyfta är att detta är ju ingen skånsk angelägenhet. Detta är en svensk angelägenhet. Men också som Johan och Folke skrev i sin bok att det är en internationell, global angelägenhet. Alltså ska man lösa världens problem, ja men då ska man komma till Lund. Och hur ska vi kunna sälja det? Och där tror jag att vi måste vara mycket, mycket bättre på att kommunicera att vi har den här anläggningen. Att kalla det MaxLab 4 och ESS, det är ju inte så heta namn. Alltså jag tänker, hur ska vi kunna sälja det här? Och där måste vi fundera flera varv på hur vi ska kunna bli internationellt kända. Det är ju en utmaning det här med att just kommunicera för att nå ut. Vad finns det för andra utmaningar som vi behöver se och synliggöra för att kunna möta dem? Men vi ser ju, det finns ju vardagliga utmaningar i att just för att få ut den här fulla effekten som Torbjörn så utmärkt beskrev. Kan vi rekrytera rätt personer som gör detta? Kan vi ha det flödet och den mobiliteten med kompetens? Det ser vi redan idag är inte alltid lika enkelt. Tredje landsmedborgare och svensk arbetsmarknadslagstiftning och migrationsverk och annat. Så det finns ju mycket sånt. ESS är dessutom fördelat i Öresund. Vi är ju delade mellan Lund och Köpenhamn. Så vi är ju ett Öresundsprojekt och det vet vi ju alla som är Öresundsbor att det är ju inte, vi har inte riktigt löst allt. Så där finns ju också ett viktigt arbete. Och allt det här är ju då konsekvenser för anläggningarna, men inga frågor som anläggningarna äger. Utan där är vi ju helt beroende av att både kommun, region, men även nationen Sverige och alla övriga aktörer så att säga då agerar och ser så att säga det som man behöver fokusera på. Så det är väl de här vardagliga frågorna. Sen är väl förmågan att lägga sig på rätt nivå. För att fånga hem det här. Alltså ha tillräckligt höga ambitioner. Och där kan man väl ibland så där stundtals känna att det kan bli lite... Ja, nu är vi ju i Almedalen så nu kan man väl vara helt öppen. Det är lite futtigt.
Och där kan jag tycka att det finns många spännande idéer i det som faktiskt Johan och Folke försöker lyfta. Det är ju det här både att se det lilla vardagliga, men också faktiskt, vänta nu, vi ska dit också. Och vad är det som gör att vi ska dit och hur gör vi det? Filip, vad kan Lunds kommun göra för att möta de utmaningarna med att, som du säger, det får inte vara för futtigt, vi måste kunna kommunicera, vi måste hitta rätt forskare. Hur kan Lunds kommun hjälpa till? Ja, men för, tar vi lite där Anna och de och även flera av er andra slutade, så är ju det här två helt unika forskningsanläggningar som är världsledande, och därför är det ju en väldigt stor internationell angelägenhet och nationell angelägenhet. Och att Lund då har fått bli värdkommun för de här världsledande anläggningarna, det förpliktar ju naturligtvis också. Så därför så det som är väldigt viktigt från vår sida, det är ju inte minst vad kommer ske mellan husen och mellan forskningsanläggningar, alla de här mötena mellan personer där nya idéer och erfarenheter utbyts och uppkommer nya idéer, så att säga. Här blir ju, det är ju viktigt att inte det blir forskare från hela världen, spetskompetens som landar på Kastrup, åker ut och sen så åker hem igen direkt, utan här måste ju finnas någonting som händer mellan husen och mellan anläggningarna, och det, där har vi en jättestor potential. Och vi hade ett seminarium här igår kring kompetens och arbetskraftsinvandring, där vi adresserade, det finns ju att titta på nätet om ni inte var här, så just adresserade problematiken kring att locka hit och behålla internationell spetskompetens. Anna Jenke, vad kan regionen göra? Vi kan ju tillsammans med Lund och andra aktörer faktiskt se till att det kommer till de här mötesplatserna och hjälpa till att marknadsföra anläggningar som de är. Men också faktiskt vara med att kommunicera vilken fantastisk plats Skåne är, Sverige och Skåne är, för att man kan ha företag välja att flytta hit. Det är ju inte bara forskare som kommer hit, utan man vill ju att folk ska faktiskt ta ett aktivt beslut och våga flytta hit, för det blir ett nytt företag där man kanske utvecklar nya saker, så blir ett företag i en annan del av Skåne eller Sverige. Och då bygger vi också mer kapital. Och det är ju någonting vi behöver, speciellt i Skåne. Så det finns väldigt många saker vi kan göra där. Vi jobbar mycket med innovationssystem. Och fler testbäddar i Skåne är ju någonting som vi gärna skulle vilja se fler av också. Så att det blir den här internationella hubben där man vill utveckla saker och just lösa världsproblem. Att vi är lite som Pia var inne på, men hur ska vi våga sikta? Men ska vi verkligen våga söka, vi säga, men i Sverige kan du lösa ditt världsproblem? Ja, det kanske vi ska göra, och det finns nere i Skåne, i Lund. Så man skulle kunna jobba mycket mer med den kommunikationen. Men jag tror att det kan inte vi bara göra från Lunds kommun eller från regionen eller från universitetet. Utan där måste vi kroka arm med även staten, alltså nationen tillsammans. Där man då verkligen pekar ut, här kan ni lösa världens problem. Att hela nationen också bär det budskapet. Kan vi vara så kaxiga, Torbjörn? Absolut. Vi har alla anledningar att vara väldigt kaxiga. Och som jag sa inledningsvis, kan vi bygga upp de här kontaktytorna där akademin kan jobba med sin integritet och autonomi tillsammans med näringslivet utan att vi trampar in på varandras respektive områden, men stimulerar varandra och har en kunskapsöverföring. Jag har varit dekan för naturvetarna i Lund. Och där finns många vetenskapsområden, biologi, geologi och annat, som inte riktigt förstod vad synkrotonljusfysiken, det vill säga Max, kunde ge deras forskning. Gav dem seed money för att de skulle pröva tekniken. Industrin behöver precis samma sätt stimulans för att kunna våga ta steget, möta de forskare och tekniker som vet hur tekniken fungerar och hjälpa dem att lösa problem. Det behöver vi göra, och där behöver vi, precis som Anna sa, statens hjälp på att skapa de ytorna. Tack så mycket. Vad säger du, Pia? Jo, jag tror delar uppfattningar på olika sätt och vis. Men sen får man inte heller glömma, det är det jag tycker lite grann Johan och Folke fångar lite grann i sin bok. Man kan tycka mycket, alla 100 punkterna kanske inte är perfekta. Men det är då. Nej. Eller va? Hur? Säger de. Men vad ni fångar, tycker jag, bland de här punkterna, det är att det handlar också om människor. Och jag menar, jag håller helt med. Det är klart att kommunen och regionen måste se till att staten tar sitt ansvar, att man går i takt och att vi har med liksom hela det. Men organisationerna per se kan inte göra detta. Vad ni kan göra, det är att ta ett ledarskap i vilka spännande människor där ute i världen behöver vi få hit som faktiskt skapar förändringen. För det ligger också mycket på individnivå. Alltså, vilka är nu bäst i världen på att driva, skulle kunna göra något spännande kring ett guesthouse? Vilka är nu bäst på att faktiskt skapa de här mötesplatserna? Och så verkligen pinpointa, vilka driver de absolut mest spännande labben som nu borde vara här och supportera?
Vilka forskare är verkligen de här drivande och sitter på en bra idé och ett bra team? Hur lockar vi hit dem och vem gör det och på vilket sätt gör vi det? Och vem så att man behöver liksom, det behöver ju det här gänget mappa. Ni behöver ha en liten think tank till att dela ut olika arbetsuppgifter. Ja, borde börjat för länge sedan. Du letar efter dem, du letar så. Mm. Siffra ihop en riktigt bra dream team. Mm. Det låter fantastiskt. Och så resa runt och bara knacka på dörren och säga, varför är ni inte i Lund? Fattar ni inte vad som händer? Mm. Science Village. Hur viktig är Science Village i sammanhanget här? Ja, men det är ju självklart att det är en jätteviktig faktor. Det hör vi redan när vi allihopa här har varit uppe och benämnt de här viktiga mötesplatserna, det som händer mellan... Pubben, som Johan sa. Ja, men pubben, alltså det mesta händer ju på pubben. Mm. Alltså, det händer ju på middagarna, det händer ju sällan på mötena, det händer ju när man dricker kaffe eller tar sig ett glas vin eller vad man nu gör för något, eller springer en runda om man nu tycker det är kul också. Alltså det händer ju på de informella mötena när man kommer på idéerna, och därför är det så viktigt att det blir en bra balans i det här området så att alla kan ha någonting där de trivs med att göra, och det är jätteviktigt. Och där tror jag att vi får kroka hem ännu tajtare, vi tre tillsammans, de olika delarna, och faktiskt fundera på vad är det vi ska ha där som gör att alla vill vara där, alla hittar sin nisch, allt ifrån pubben till löprundan. Mm. Och då gäller det ju att benchmarka lite grann, hur ser det ut på de andra anläggningarna i världen, vad saknar de, vad har vi som kan göra bättre etc. etc. Och här kan vi göra allting mycket mycket bättre, men det finns ju naturligtvis goda exempel som man kan fånga upp där ute som verkligen varit lyckliga. Jag har hört en sån här story från det finns ju då två systeranläggningar i utanför Oxford i Harvell-området. Och där de själva då säger att ja, det var ju på grund av anläggningarna och då kaffemaskinen där som gjorde att två forskare från samma universitet träffades för första gången. De hade aldrig träffats hemma på sitt eget hemmauniversitet. Och där hade de aldrig möts, för de bodde på Lund som jobbade i två helt olika fakulteter. Men här möttes de och här började de prata och ett i tre löste de ett problem. Så att jag menar, det är ju också det här att förstå dynamiken i att du skapar en så att säga en tredje plattform så att säga, eller ett annat rum där ett och tre saker kan hända. Och då blir det ju klart att det hade ju varit fint om vi hade haft en barista liksom så. Så det var lite spännande, lite gott kaffe, och vi kunde sluta med det här cancerframkallande automatkaffet. Med pulvermjölken som inte är mjölk. Dessutom. Precis. Torbjörn? Ja, jag vill säga att jag tycker det var oerhört visionärt när man bestämde sig för att skapa Science Village Scandinavia, att köpa upp den marken. En fördel som anläggningarna har är att de ligger nära universitetet. Vissa andra internationella faciliteter ligger långt bort. Mm. Och det andra är ju Science Village Scandinavia som gör möjligheten att skapa de här mötesplatserna. Och jag tycker det finns en väldigt snygg och vacker och skön symbolik att det är regionen, det är stan och universitetet som äger den här marken tillsammans. Och så kommer ni få in lite civilsamhälle där också kanske? Vad sa du? Du kommer kanske få in lite civilsamhälle där också? Ja. Så har vi alla med. På banan. Mm. Filip, Lunds kommuns engagemang i Science Village, hur kommer det se ut framöver? Jo, men som jag nämnde så är ju just det ett forum där människor kan träffas och utbyta de här erfarenheterna och nya idéer växa fram, så att det är oerhört viktigt. Och vi från Lunds kommun sida, vi håller på att bygga en helt ny stadsdel, en hållbar stadsdel med upp till 40 000 nya kommuninvånare här i nordöstra Lund, som kommer vara attraktiv för många att bosätta sig, där man kan leva klimatsmart, där det kommer hända mycket mellan husen. Och det tror jag också är en väldigt viktig del av den här resan, att just de här skarpaste talangerna som vi kan locka hit faktiskt kan stanna och vara med och ge ringa på vattnet till hela till Lund, till Skåne, till Sverige, att de vill stanna och trivs bra där. Så därför har vi också utvecklat något som heter International Citizen Hub, just så att även medföljande till forskare och spetskompetens vill stanna kvar och kan hitta nya möjligheter även för dem. Med detta vill jag tacka panelen, och jag tänker på det som lundaborna efterfrågade. Se till att plasten från svamp från haven botar cancer. Det är stora saker som ska uträttas, men det finns höga förhoppningar och ljuset är på er, så best of luck. Tusen tack. Tack, tack, tack. Tack så mycket. Tack. Som sagt, vi har vänt på frågeställningen Lund frågar istället för fråga Lund. Och Filip, vilka svar har nu Lund fått, tycker du? Ja, men jag tycker vi verkar ha en ganska stor samsyn i detta, just att spänna. Jag tar fasta lite på det som Allan Larsson sa här innan, att man måste spänna den här bågen högt och sikta högt och ha den internationella höjden.
och redan nu jobbar väldigt nära tillsammans ifrån både region och kommun och stat och universitetet för att det här ska bli någonting väldigt lyckosamt som söts på kartan i hela världen, för att det är någonting unikt som håller på att växa fram. Mm. Vi kommer också kunna se i eftermiddag, och ni som är nyfikna på vidare, vi har en avteckning på Science Center. Kan du berätta lite grann vad det betyder, den här avteckningen, klockan 14? Ja, det är min kollega Fredrik Ljunghill som sitter där som håller i det, och det får, vi får vänta på den till säga live, så får ni veta vad det är som händer. Och den är i Sveriges, hos Sveriges arkitekter, i arkitektträdgården. Och den handlar alltså om Science Center då, Science Center. Mer än så kan vi inte avslöja det här. Mer kan vi inte avslöja än så länge. Tid och plats. Så jag 14? Det står 16 i mitt manus. Tack så mycket. Klockan 16. 14 hade varit, ja, det hade gått det också, men det är alltså klockan 16. Mm. Ni som har deltagit i panelen, Johan och Folke, finns kvar en liten stund, hoppas jag. Vi kan dra oss lite grann i faggorna så vi inte står nästa seminarium, men om ni vill ha djupa frågor. Ja? Ett litet tillägg i handmikrofon, absolut. Ja, jag tyckte det var otroligt skönt att känna denna samsyn här, överens om att kunna spela det internationella, prata om det internationella, ändå företräda olika perspektiv. Men det är ju ändå så att det här är ju institutioner, det här är ju delar i samhället. Det som folk gör när vi tog initiativet utan något uppdrag någonstans ifrån, det är just det här som Pia lite inne på, individerna. Vi är massa människor här runt omkring som kan tänka, som företräder olika saker. Låt oss hitta på idéer, låt oss gå samman och knäcka perspektiv och hitta nya lösningar. Sen letar vi upp de här institutionerna som företräder olika ämbeten och föreslår och driver. Så ledarskap tycker att vi som är folket på olika sätt också, vad kan vi göra med detta? För de är ju fullt upptagna av universitet och region och kommun. Ni är inte kanske de bästa idémaskinerna. Men det kan vi göra, med all respekt, förlåt, det var inte så jag menar. Men om vi hjälper till att tänka visionärt, så tycker jag att då får vi detta funka. Så att folk och jag, vi bjuder in till den samtalet. Vi är kvar efter, så vill ni vara med och bilda think tank och ta del av detta, det entreprenöriella, så är vi gärna med och driver på. Ni finns där borta i hörnet. Tack så mycket för att detta spännande startskott, säger vi. Tack Johan. Därmed, Filip, så ska vi tycka att vi ska känna oss nöjda. Vi har fått en del svar, vi har fått lite visioner, vi har fått en möjlighet att kanske till och med adressera detta som möjlighet att lösa världsproblemen på riktigt i Lund, i det internationella perspektivet. Absolut. Mm. Tack så länge, tack alla som har följt oss på sändningen.